Känner du att det är dags att börja förstå dina anställda lite bättre? Vill du ta reda på vad som driver dina medarbetare och förstå vad som får just dem till att må bra och känna sig engagerade på din arbetsplats? Genom att stärka vår självkänsla så ökar vi vår effektivitet och arbetsglädje. För när vi är trygga i oss själva, då får vi lättare att fokusera på det vi ska göra. Och när vi känner en djup mening med det vi gör, då får vi också det gjort. Så jag ser verkligen fram emot att höra mer ifrån dig. Klicka gärna på länken för att veta mer om kursen.